Hej och välkomna till ännu en video. Ja, idag är vi äntligen tillbaka. Jag tror det var första juli, eller jag är äntligen tillbaka. Jag tror det var första juli jag la upp en video sist. Förlåt för att det var länge sedan. Och idag kommer jag ladda upp den här videon. Vad blir det på den 17 augusti på en fredag. Nästa video blir säkert på den 20 augusti då jag ska hylla Vici, har jag tänkt. Fyra månader efter hans bortgång, 20 april tror jag det var. Så då kör vi, jag tänker då det på måndag och nästa vecka. Så att ja, helt enkelt, vi kör. Idag ska jag göra en hustur och visa mitt hus. Vi börjar i mitt rum, klart jag känner att det är mitt. Här har vi en tv. Sen har vi, förlåt att det laggar lite, men jag vet inte fan vad det är. Här har vi ett PS4, en DVD, diskokulorna, och vi har en radio som ni ser där. Fotboll, vi har lite olika grejer här och lite packning och sånt. Så. Ja, och här har vi helt enkelt mitt fönster. Jag ser ut helt här. Det är inte så bra utsikt, bara utsikt om jag får fotbollsplan här. Men det ska väl gå helt okej det här, helt enkelt. Okej, så här är det med min säng. Jag har flera tecken, ett färgstatäck också. Även ett fotbollstäck och färgstatäck. Så jag har lite så här grejer. Här efter hockeykort och fotbollskort, och så har jag pokaler, U11, Nordic Trophy. Vi har lite mer hockeykort och gjort en egen CD-skiva med farsan som ser ut så här på framsidan. Japp, och så har jag gjort det där. Jag vet inte varför jag står ut när det inte är så jul, men det har jag gjort på slöjden i skolan i alla fall. Har en stor dator, jag kan köpa en ny dator. För att den där är ju bara en vanlig det är en gammal skoldator som jag har fått om min gamla farbror, eller min farfars bror helt enkelt. Det är lite sån andra grej här. Det var det mesta jag hade i mitt rum. Mitt rum ser ut så här då. Kolla härifrån, ser vi det ser ut så. Och sen går vi hit, så ser det ut så där. Så att jobb. Sen går vi över till hallen. Vi har våra skor, kanske tråkigt att se här. Ja, vi har sån också här. En dörr. Där på ena sidan. Och så går vi vidare då. In hit, då är det Johans rum. En säng, tv, ett smiley-spel som var mitt. Eller det är fortfarande mitt. Några garderober som ni ser här. Det laggar som tusan är inne här. Alltså. Just det, filmar min telefon. Och den är trasig, så. Hej, hej. För att annars tror jag ska visa den snart. Japp, Johans säng och så lite grejer här. Så fönster, här ser vi ut på terrassen. Japp, vi går över. Hallen har ni, det kanske inte ut. Här är ju badrum. Och ett kor. Handdukar. Oj, det går snabbt nu. Ja, vi har lite varierad toalett och lite varierande grejer. Sen har vi vårt vardagsrum, eller storrum som vi säger. Vi har lite fina grejer här. Vi kan se. Vi gör en belys på det här. Jag ska bara se här om inte. Okej, de har inte kommit än. Så jag vet när jag ska öppna till. Jag har det på batterien ändå. Så jag visst, jag ska stänga av ljuset där snart. Det är ingen idé att jag har nu. Här har vi lite mitt kvalglas. Vi ser där och där. Och sen har vi lite mer här. Och så har vi ännu mer här under. Visa. Ja, ni kan inte se, men vi har ännu mer glas där i alla fall. Och sen har vi vidare här mot två tv:ar, en där som är en bioduk, och det är mycket här, och så soffa och allting. Och japp, sen har vi fått tända den här. Den är trasig på den där grejen, eller den där som man satte på som ni såg. Den måste man trycka på. Ser ni en sån här? Den. Då tänder han sig. Så är det bara att vi stänger av här nu. Så har vi en liten bar med lite öl och grejer som farsan har. Och sånt. Så ser vi här dosan. Ja. Det var väl det här nu. Och så ska vi in i mammas pappas rum. Så tror jag det är så här typ ser ut så här. Okej. Och jävla fan. Oj, jag tror någon där. Garderoben lite. Sängen deras. Liten tv. Nu tycker jag var trassen. På andra sidan där är Johans rum. Åh, det är uppe där. Shit, det var uppe där. Oj, vad fullt. Fuck. Okej. Japp. Då
går över till andra delen. Här är vårt kök. Vi har en tv här inne. Kylskåp och sånt. Där har vi en tv. Lite bord, fräscht, nice. Jag har en disk som ni ser. Där. Sen jag skulle åka och köpa cola, men jag fick ju hela 10 portioner som ni ser. Där. Och sen har vi en till toalett här. Så. Med eller silverfisk. Det är väl lite, ja, vi har en liten toalett här, men så ser det alltså ut. Okej, tack för tryggen då. Den ser ut så här. Vi skåp där uppe. Vi har lite grejer här. Vi har lite pant och sånt där vi har vår steg. Sen har vi genom att fjärrvärme till topp, fjärrvärme retur. Okej, det där får vi inte röra för det händer säkert något då. Så den här inne kan visa er. Vi kan följa upp här. Det är inte sådana diskar. Så nu har vi varit rätt svett. Vi har tröjor. Vi får vända ut det som är tryck på. Men här har vi tröjor och byxor. En vanlig då. Som inte är vitt. För det som är vitt har vi här nere. Och kanske har några strumpor där. Eller trosor också. Sen har vi en till dörr här. Sen har vi en dator. Jag ska som sagt, jag tjatar så vi köper en ny. Sen har vi vidare sån här. Nice. Men det låg den där kepsen. Fan, han hittade pappa. Oh, fuck. Ja, vi måste säga det till honom när han kommer hem då. Datorfack. Så har vi en liten soffa här. Helt enkelt. Det är det datorummet. Vi har lite munkorstrur där som ni ser. Helt enkelt. Men nu tänker jag visa kameran som jag lovade. För det var våran hustur. Då. En Optimic. Det är funky Panasonic. I alla fall den som jag har. Då lägger vi upp den tillbaka dit. Tills den har visat sig av sig själv. Sen är det ute av Vitesse. Vi kan gå ut och kolla där också. Åh, fuck. Nu måste jag... vad fan jag gör? Så. Det var det längst förbi där. Här har pappa på bygga ett hus. Att det faller ut, vi kan ha några grejer i. Och där har vi ett till hus. Och så har vi studsmattan. Och sen kan vi gå runt. Oj, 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 jag drar över allt här. Det finns ju sådär tom, så att det är inte så mycket mer att göra. Och där har vi studsmattan. Kan vi se? Här har vi studsmattan. Och där borta stod jag förut. Så hoppas ni hittar den här videon. Fokus måste sagt. Hoppas ni gillar den här videon. Oj, oj, banning också. Där. Och klubbor där. Och sånt där spelar vi inför där borta här. Och här. Och där på andra sidan mot garagedörren som ni ser där. Garaget visar jag inte. Den är riktigt ingen. Där går inte riktigt upp när de. Gör så här. Förlåt, det blir riktigt lång vidare här alltså. Men jag hoppas... Dörr. Dörr. Sen är Karl bort till pappa. Men så börjar du. Ja. Så i alla fall. Nu måste jag jogga. Jag springer, springer, springer. Nej. Pratar med lite bråttom. Men jag måste verkligen. Ska jag äta lite och sen innan de kommer. Då måste jag äta lite och kommer köra snart. Men precis i alla fall ni gillar den här videon. Så ses vi nästa video. Prenumerera, likea. Gilla för att se nästa video. 20 augusti blir säkert där på måndag. Jag vill ha visio. Så vi ses i nästa video. Hej då.